April månad har ju varit en otroligt stark marknad, framförallt på aktiesidan. Globala aktier upp nästan 7%. Mycket av det här drivs fortfarande av centralbankerna och den omsvängning de gjorde under slutet av förra året. Allt fler centralbanker säljer sig till Federal Reserve. Dessutom en del försiktigt ska jag säga, positiva signaler från den globala ekonomin, men ännu inte tillräckligt för att kunna säga att okej, nu har det vänt. Och med tanke på att globala aktier faktiskt har gjort nästan 25% i år, så ligger förmodligen en hel del i dagens prissättning av de här goda nyheterna. Vi tycker fortfarande det finns vissa frågetecken kring både den globala ekonomin men framförallt kring vinstutvecklingen. Så därför så rekommenderar vi att behålla en neutral exponering mot aktier under maj månad. Inom räntebenet så gör vi en liten förändring och vi tar upp risken lite grann. Vi väljer att övervikta high yield över statsobligationer som således då får undervikt. På high yield-sidan så är det kanske inte minskade spreadar eller lägre spreadar som kommer att driva utvecklingen framöver, utan snarare det faktum att räntan fortfarande är ganska så god. Bolagens kreditfundament, alltså räntetäckningsgrad, antalet konkurser och så vidare, är bättre eller ja, i linje med förväntningarna. Samtidigt som på statsobligationssidan så har vi det faktum att räntorna är jättelåga. I Sverige får man ungefär 0,3% på en 10-årig ränta. Och skulle den globala ekonomin faktiskt stabiliseras här framöver, så är trycket förmodligen inte nedåt på räntesidan framöver. Och när vi väger samman det här så tycker vi att man kan öka risken lite grann i räntebenet då via den här övervikten i high yield. Inom aktiedelen så rekommenderar vi oförändrat, det vill säga april månadsstrategi. Det betyder en övervikt i Europa, en region som är ytterligt oälskad ska jag säga av de flesta investerare. Vi står ut lite där. Vi tycker att värdering och till viss del vinster samt det faktum att Kina möjligen kan börja gå lite bättre, vilket skulle gynna Europa, talar för att regionen kan överprestera relativt de andra regionerna här framöver. Pengarna kommer från Japan, undervikt. Det är ingen katastrofmarknad på något sätt, men den är väldigt oinspirerande i ett relativt perspektiv. Vare sig vi tittar på ekonomi eller värdering eller vinster eller momentum eller vad det nu må vara, så kommer Japan ut lite sämre än de övriga regionerna. Så att den undervikten är ganska självklar i vår bok.